Jag har stämt träff med dotter Lisa i Slottsskogen. Med käppen såklart. Ja, nu är det vintern 2020. Det är ingen snö direkt, men det är is på Ödedammen. Coronaläget är fortfarande väldigt akut. Sjukvården går på knäna och de har ju kommit med ett vaccin nu som de ger till i första hand pensionärer på äldreboende och personal där. Jag är ju i riskzonen själv men känner mig väldigt, väldigt skeptisk till vaccin. För man vet inget om biverkningar. Jag jobbar fortfarande på, det är flera på mitt jobb som har fått corona nu så det kryper närmare och närmare. Jag har klarat mig än så länge. Men med nytt år och nya möjligheter förhoppningsvis så hoppas jag att vi snart ser min efter coronatid.